Kassaapparaten, fungerar den fortfarande? Ja, men hör vilket ljud! Ja, men slår du in, om du slår in en summa där nu då? Ja, men det gör jag bara när det kommer kunder. Ja, men slår... Ja. Men jag kan slå in 33 kronor. Ja. Sådär. Ja. Så se kunden här. Det kommer upp här i glasskyttan där. Kommer upp 33 kronor. Oj. Och så lämnar jag alltid sånt där kass. Det får alla kunder som vill ha. Men det är aldrig någon som vill ha. Men det kan ju inte jag hjälpa. Vad står det på att jag står inte 33 kronor. Nej, det. Men jag tog inte det. Jag tog ett annat. Det är gamla kvitton. Ja, det är gamla. Det är sällan det är någon som vill ha. Men det är väldigt bra. Det kom två vackra damer ifrån länsstyrelsen. Men det är ett par år sedan. Mm. Och ville prata med mig. Och det fick de ju gärna. Ja. Men du vet att då förklarade jag för dem hur läget var. Jag sa att det är en hobbyaffär. En hobbyaffär det här. Och så, om man inte kommer upp i en viss summa, då går det jättebra med dem. Jag kan ha en skola och det går lika bra. Men du deklarerar för rörelsen? Det måste man göra. Peter Hermansson, färg- och kemikaliehandlare i Kvänum på Varaslätten i Västergötland. Nyss fyllda 75 år och fortfarande aktiv i sin affär. Dessutom är han Skara Jäkne, före detta allsvensk tennisspelare och bridgespelare. I drygt 15 år har han funderat på att avveckla sin färghandel, men har liksom aldrig kommit till skott. Peter berättar om sitt minst sagt brokiga liv för sin 10 år yngre kusin Carl Magnus Bengtegård, före detta folkhögskolerektor, folkbildare, kommunalpolitiker och kulturarbetare. Ja, nu är det, vet du, kopparsulfat, det är stort nu. Kopparsulfat? Jajamän, det vet du vad en har det till. Det är ju till tegeltak och plåttak och alla tak. Då försvinner massa ogräset. Allting försvinner. Det tar bara ett par månader sedan ett tak rent. Brutar du på det då eller? Ja, det gjorde sotan. Han sprutade ju mina tak här. Ja. För det är 9 år sedan jag precis renat. Och nu har vi en specialgrej som vi ska lägga på. Vanligt tegel som jag har, det håller ju ungefär i 50 år. Ja. Men får jag på den här olja, då håller det i 150 år. Det tror jag, alla gånger. Ja, det kan du inte vara säker på. Nej, ja, det är ju lite experiment. Ja. Det går rätt mycket sånt idag alltså. Det går... Jag brukar sälja 1000 liter om året. Det är min största produkt. Utan den här oljan? Ja, visst. Visst. Ja. Den ska du ha nu när du i sitta fönster. Då ska du ha den. Jag sa till dig, en kanot och allting. Ja. Smälla fötterna med och det går så allting. Universalolja alltså? Jajamän. Ja. Gör du den själv eller? Nej, jag köper 1000 liter om året. Det är största grejen. Peter, du fyllde ju 75 år för inte så länge sedan. Ja, nej, vad var det? Jag har inte åt. Ja, i mars någon gång va? Ja, fyllde gjorde jag i februari då. Och du är fortfarande igång här på i färghandel eller i kemikalieaffären? Ja, det går för fullt. Men hur börjar det egentligen? Ja, det börjar ju egentligen. Pappa fick ju hjärtinfarkt. Och då jobbade jag ju på revisionsbyrå i Skara på den tiden. Och då fick jag ju åka, han var nere och piska mattor hemma där vi bodde då på den tiden. Mm. Och då var han nere och piska mattor och så fick han ont i hjärtat och så kom han in på lasarettet. Då fick jag åka hem. Då tog jag över redan då. Men då var du var förberedd för du hade hjälpt till här tidigare. Så. Ja, jag kunde ju detta. Jag hade ju bott här. Vart på järnvägen varenda dag och hämtat och varit med i affären. Jag kunde ju. Ja. Vad hämtade du då? På järnvägen? Ja, det var ju... Det kom ju då i glasa maskiner. Det kom ju saltsyra och svavelsyra och saltpetersyra i 60 liters glasa maskiner på den tiden. Och det sa farsan det. Nu går du och hämtar detta och sen fick jag
Så fick jag, hade vi en träbänk ute på laget. Ja. Och då sa han, nu lägger du upp det där. Och så tappar du upp det i, tappar du upp att jag lever det. Det är ju ett under. Det låter ju lite riskfyllt alltså. Det var 60 liter glas. Kommungubbarna, då fick de se att jag hade några 5 liters i kraftiga plastdunkar. De höll på att skita på sig redan då, när de fick se dem. Då var du alltså kanske 14-15 år? Ja, men det var ju knappt att jag... Vi hade ju en trehjuling då, som vi hämtade. Jag fick åka och hämta varenda dag på järnvägen. Jajamän. Men sen gick du alltså i Skara till studenten och sen började du på en sån här revisionsbyrå. Ja, jag gjorde lumpen då på SSK i Skövde. Ja. Men du tog studenten och sen började du på den här bokföringsbyrån. Men det kunde... Nej, jag gick i Göteborg ett år. Ja, ett år, okej. Det låg på Järntorget i Göteborg. Någon handelsutbildning? Det heter Filip Holmqvist handelsinstitut. Mm. Men det var den bästa tiden i hela mitt liv. Men det, som jag hade det. Men det med bokföring, det stämmer inte riktigt in på dig, tycker jag. Nej, det gör inte. Det stämmer inte på mig heller. Nej, men på dig menar stämmer det. Ja. Nej, det var inte min. Jag jobbade på revisionsbyrå. Ja. Det var ju det sämsta jag kunde hålla på med. Men det blir ju som tur var. Ja. Det blir ju inte gammalt. Nej. När kunde det vara ungefär när du sen fick gå in här och ta över efter din pappa? Eller jag tror pappa? Det var 62 som han fick den i hjärtinfarkten. Ja. Det kan nog stämma. Men då jobbade ihop ett tag du och Sven. Sven heter ju din pappa. Ja. Jag jobbade ihop. Han kom ju knappt. Ja, han kom ju tillbaka till affären. Men inte mycket. Han började ju resa runt. Och sålde grejer på industrin. Ja, just det. Han blev jättestor. Ja, just det. Han sålde... Han var säker med det, så du. Han kunde tala för de grejerna. Ja, det kan ju du också. Ja, det vet du nog inte. Det får du stå för. Ja. Om jag kan tala. Om jag jämför din pappa med dig när det gällde lite ordning och reda, så är det en viss skillnad mellan dig och Sven. Ja, det vet jag inte. Det var nog rätt så lika... Här har ju alltid varit perfekt. Det är det ju idag med, som du ser. Ja. Det går ju att komma fram. Ja. Men det är med livet som insats. Ibland är det nog det. Ja. Men hittar du grejer här? Allting. Det är bara 45 000. Jag vet precis vad varenda sak ligger. 45 000? Varenda sak. 45 000. Du kan fråga om allting. Jag vet precis. När det gäller färg då, för det är ändå den viktigaste produkten du har. Det stämmer precis. Ja, men... Hur gör du med det då när det gäller, alltså det är ju så moderniserat och datoriserat och när man ska blanda och allt detta. För du gör det fortfarande att du blandar till färg? Ja, det gör jag inte för att, lite grann, jag har ju en fin blandningsmaskin eller brytfärg. Den funkar ju. Ja. Om man bara ser bra och hör bra, då kan den använda. Men sen, 90% av färgen jag säljer, den bryter i det jag köper färgen ifrån. Ja. Det bryter i det. Du berättade någon gång tidigare att det kom ju ofta resande hit och sålde grejer. Jajamän. Och då var det så ibland att de lämnade faktiskt kvar det som var över. Ja, de vet att de fick så med prover och grejer. De hade bilar fulla. Och då visste de att jag tog emot. Det hade ingen annan som ville ha. De tömde det här och så åkte det hem till Göteborg med tomma bilar. Och så tog jag han. Jag har kvar i grejerna än. Mycket som jag fick då. Som du sålde så? Massor av, ja, det tog skam. Det blev rätt bra vinst på det. Det var den bästa vinsten utav alltihopa. Men så det händer idag. Idag kommer inget. Nej. Inte en sak. Nej. Du har ju... väldigt mycket. Du säger att du har 45 000 artiklar. Ja. Och du har ju fortfarande rätt mycket saker från 50-60-talet kvar som du fortfarande säger. Det finns ju det. Det är ju en del utav det. Är ju väldigt populärt. Ja, till exempel. Vi kan ta de där väskorna som är i den låda. De där fina väskorna. Såna här väskor. Det är populärt. Det här är populärt utav helsike. Inte den, men en sån här.
Den får den 250 för. Vad är den ifrån ungefär? 50-60-talet? Ja, det stämmer. Det stämmer. Alltihop som är här. Det är gammalt alltihop det. Det är såna här fina väskor. Det är, vi har inte mycket kvar. Jag har sålt alltihop. Titta vilka fin väska. Den är väl 500. Vi ska se vad det står på prislappen. Men det står inget pris. Det förstår jag inte. Men du har jag brukar ju allting bara märka så noga. Men det var ett undantag. Jag trodde den var i 500. Ja, men då får det ser du att den är värd det. Ja, ja, oja. Det är sammet. Ja, jag förstår. Känn vilket tyg. Vilka grejer. Oj, oj, oj. Men sen... Och sen det här... Har du skor där uppe? Håls gamla skor och det. Men du vet, det var ju... Men det säljer ju... Det har ju du köpt. Ja. Har du köpt 5 par utav mig? Och de, ja. De går inte mycket, de går 100 för, de var värda 600. Oj då. Ja, det vet jag. Det vet du med, men ja, det vågar du inte erkänna. Nej, det är jag väldigt tacksam. Jag tror inte du har tackat för det. Nej, vad får jag göra nu? Jag ja, det går bra att göra det nu. Men det är också det går bra. Skor ifrån 50-60-talet. Ja, det kan man säga. Ja, du hålls resande. Resande kom då 4 gånger om året. Och så hade han sina medhjälpare. Han skyltade fönstret. Både vår och höst med skjortsgrejer. Och jag var på kurs i Blekinge på det här, vad heter det fina hotellet? Blekinge, det kända hotellet. Det var jag på kurs. Och Göteborg var på kurs med skjortsgrejer. Vad jag inte kan om skjortsgrejer, inte värt att veta. Nej. Ja, du har ju alltså helt otroligt massa prylar eller artiklar som du säljer. Ja. Sen gör du ju en del saker själv. Du tillverkar ju en del. Jag har gjort. Jag har gjort. Nu får vi nog säga att den tiden är förbi, men den är inte helt förbi. Helt förbi. Och vad är det din riktigt stora ja, grej? Ja, det är ju mina stora grejer. Det är ju det här avkalkningsmedlet. Mm. Och det var ju det som jag åkte dit på då när kommun var här och greja. Vad kom det så att de kom hit och tittade då? Vad var det? Ja, det var ju en kärring som kom in och frågade vad det innehöll. Och då sa jag ju till henne, det talar jag inte om, sa jag. Mm. Och efter en timme så tog det 3 gubbar från kommun. Då gick jag igenom hela affären. Men otrevliga personer, då har jag inte träffat i hela mitt liv. De hade de något att anmärka på då? Ja, allt var fel. Allt. Jag sa inte ett ord när det var här. För allt vad jag sa var fel. Och allt vad de sa det var rätt. Så jag sa ingenting. Men låg det inte något i... Det fanns en del att anmärka på. Ja, det gjorde det. Men det har jag erkänt. Ja, ja. Men i synnerhet det där med avkalkningen. För att det var ju... Jag hade ingen etikett på. Nej. Utan det stod bara vådligt... avkalkningsmedel. Ja, jag vet det. Och så flänt, men nu har jag ju riktiga etiketter. Så det, visst fanns det fel. Och oordningen där var inte bättre på den tiden. Nej. Så det var mycket som inte var bra. Men nu är det bättre, nu är det i ordning på så att säga. Ja, med avkalkningsmedel. Ja. Det är fortfarande min största grej. Ja. Största grej. Men sen hittar de ju också en flaska eter här och det blir ju väldigt dramatiskt. Ja, det blir dramatiskt. Då var jag ju inne i tvn hela dagen. Ja. Men vad hände nu då med den här eterflaskan? Ja, eterflaskan, det var ju... Det heter ju en halv liter eter. Mm. Glasflaskan måste ju äta bara. Mm. De fick se den. Och då blev det ju... Det var ju de här kommungubbar alltså. Jajamän. Mm. Och då fick de se den in på lagret och då sa han att den får du absolut inte röra, sa han. Och då tänkte jag det när jag hade åkt sen på kvällen. Då tänkte jag att jag hade sålt äter i hela mitt liv. Det har ju farsan gjort också. Mm. Och är det så jädra farligt, då är det bättre att bära ut den och ställa den där ute. Mm. Det var ju en väldigt sund tanke. Ja. Jag har ju mycket sunt förnuft, det vet du. Det vet jag. Ja. Men vad var det som var det farliga med det här med eten, menar de då? Ja. Vad kunde hända? Ja, de hade ju fått för sig, eller det de sa till mig, det var ju att det kan bildas kristaller
om en eterflaska har stått i 25 år, då kan det bildas kristaller. Och du vet, den här stora firman ifrån Göteborg, där fick jag ju betala, det kostade ju massor av pengar. De var ju här, och den, han var ju inte, han var ju långt ifrån normal, för han såg ju, han var den enda som såg kristaller. Så tog kristaller i flaska. Ingen annan kunde se det. De hade någon kemist här alltså som tittade på det här? Ja, eller? Det var, det hette Renova i Göteborg. Ja. Det är största kemi. Ja. Kemi som Renova, det är stort sånt kamp. Sen blev det ju väldigt dramatiskt vad jag förstår sen, efter ett tag. Ja, det gjorde det ju. Det blev ju mer än dramatiskt. För att då skulle... Men de, kommungubbar visste ju inte hur de ska hantera den här flaska. Du förstår, då stod den ju där ute i en månad och där sprang jag ju 10 gånger om dagen. Då var det ingen fara för mitt liv. Men egentligen var det ju som dem, det var ju som en atombomb. Ja. Så farligt var det ju. Mm. Och då var ju det här Renova ifrån Göteborg, de var ju här då. De klädde ju på sig skyddsmaskar och så mycket kläder som fanns när de tog hand om den flaskan. Och då säljde jag ju mig. Men på... då kom det var väl då de kom ifrån Göteborg med... Ja, ja Renova. Ja, och med bombvagn och... Ja, ja, det var ju... Hela samhället var ju avspärrat. Det var 15 poliser. Och mina grannar i husen, de fick inte vara i sina hus. De evakuerade, var inte det? De evakuerade dem 500 meter bort. Och så jag ställde mig på parkeringsplatsen en bit ifrån. Jag skulle se när han kom och tog den där flaskan. Det var alltså polis, det var... 15 poliser. 15 poliser. Ambulans. Brandkår. Och så det här... Den här bombvagnen. Bombvagnen i Göteborg. Ja. Det var rätt så bra laddat. Ja. Det stod ju 300 personer som hade samlat sig. Ja. För då hade de ju bestämt att de skulle åka till... Så de åka till... Det finns ett värn här uppe i Kvänum. Då hade de bestämt att de skulle åka dit. Men... Med äteflaskan med då? Ja, just det. Mm. Det var den det gällde. Mm. Mm. Men du vet att... Då var det så mycket folk som hade följt med så de vågade inte åka dit, utan då åkte de till larv. Då åkte de, och då, sen åkte de till larv, och då skulle de skjuta flaskan där. Då stod han stod 300 meter ifrån flaskan, emot vinden. Men ändå så ramlade han till marken, handlöst. Och där han i backen, så uttalade han sig sen efteråt. Och det, vem var det en för att ro som de vill. Men hur var den nu med den här eterflaskan igen? Var den 25 år gammal? Den, ja, då hade den i 5 månader. Men det talade jag aldrig, det frågade jag aldrig om. Det var ingen som ville ha reda på det. Och den ene som var... Den var ju en jävla dumning. Hans farsa hade ju varit tandläkare i Skara. Vad var hans heter? Var fanns den? Nej. Men det talade inte han om. Men hur är det idag då? Nu har du ju öppet lite som det passar egentligen. Eller du har inte öppet... Nej, jag skötte mig. Jag har öppet efter mitt eget förstånd. Ja. Och det vill ju inte säga lite. Nej, förstår jag. Nej. Men det betyder att du öppnar när det, ja. Ja, det kan vara lite olika. Idag var det klockan 9, imorgon kan det vara klockan 10. Och nästa dag kan det vara 11. Men kunderna som ska komma hit, det blir lite svårt för dem att veta. Nej, de får sköta. Då flyger. Är det så de kommer och så har något viktigt. Och det är lust och tänkt. Då får de komma tillbaka. Ja, det är en bonny från Vinkel. Han ringde i morse, men då var jag ju uppe åt djuret, då var klockan bara 8. Men han har inte kommit än, men han hade kommit. Ja. Och då frågade han också, när alla vet
att det är lite ostadigt med öppning och stängningstider. Det är inte... Men du skyltar lite grann med det också. Du har lite det är lösa skyltar som hänger. Men det står olika. Jag bryr mig inte om vilken skylt jag tar. Jag bryr mig inte om vad det står på den. Var det hänger en skylt där? I fredags åkte jag till Lidköping. Då var jag där och badade och åt och hade underbart. Då tog jag den skylten så tog. Jag trodde jag kanske var tillbaka till 2:30. Ja. Men jag var hemma 6:30. Och den hängde hela tiden. Och det går bra ändå? Det går jättebra. De är så nöjda kunderna när de kommer. Men Peter, du är väl något av en levnadskonstnär egentligen, va? Jag vet inte om det kallas levnadskonstnär. Ja, lever som jag nu håller bort livegen. Och bunden som jag har varit i 100 år, så tycker jag att nu när jag håller på att avsluta och så säljer ut allting, så tycker jag att jag har rättighet att leva som jag vill och göra som jag vill, öppna och sänga som jag vill, och det gör jag. Men du har ju inte bara jobbat, du har ju haft en del andra intressen. Du har varit rätt hyfsad i tennis. Ja, vi var ju spelade i Allsvenskan då i flera år. Ja. Och vi spelade finalen mot Elfsborg. Men det förlorade vi för att de hade lagt in. Det var på den tiden där det har kommit de här nya golvena. Mm. Och det hade vi inte spelat på, varken Karlsåkan eller Bosell och jag. Så vi fick stryk i Borås. Och vi fick tryck även hemma mot Elfsborg. Men det var final. Jag har ju spelat mot dig också tennis. Och jag vet ju att det var rätt så hopplöst att spela mot dig. För att du slog ju inte speciellt hårt. Men bollen kom alltid tillbaka. Ja, det gjorde han. Ja, det var bra. Ja, det var det du vann på. Ja, det var det. Ja. Utnötningstaktiken. Ja, det var ju ute var det ju det. Men inne så gick det fortare. Det var det jag var bra. Mm. Det gick det. Mm. Det var jag jättebra. Tennis har du sysslat med. Ja. Du spelar fortfarande bridge. Ja, jamen. Och där är du rätt så. Ja, det har jag vunnit mycket. Ja. Vunnit stora silvertävlingar. Ulf Almer nu har vi vant. Stora silvertävlingen. Den gick då på den tiden. Då gick den på 13 helgen i Lidköping. Den gick över två. Det var silvertävling. Det var nu för jag 2 år i rad. Det är bland det största. Sen har jag spelat på Onkel Dalemo i 50 år. Och vi har vunnit massor. Sen har du väldigt mycket kontakter lite överallt, det vet ju jag. Du känner väldigt mycket folk. Ja, men, som kommer hit. Men det är ju tack vare affären. Ja, just det. Och så får vi inte glömma Frälsningsarmén. Nej, jag skulle komma in på det. Men det har kommit in nu på senare tid. Ja. Du vet, när djävulen blir gammal, då blir han religiös. Och så är det med dig. Och då sämmer det med mig. Ja. Varför just Frälsningsarmén? Ja, de är... Ja, vi åker ju till Betanjes, för vi åker inte bara till Frälsningsarmén, men jag tycker de är det bästa. De är underbara människor, en träffar så mycket fina personer. Det är underbart. Och de var ju särskilt inbjudna när du fyllde 70 år. Jajamän, de var 20 man. Ja. Du pratade om att du skulle avveckla det här. Håller du på att avveckla affären? Ja, delvis. Men det har du gjort, i 10 år, vad jag vet. Ja, det räcker inte riktigt, men i 15 år. Ja. Men jag både avvecklar en del och en del får grejer utom mig. Nu kanske inte du har råkat ut för det. Nej, men din svärfar, han fick ju 2 läderskärp som var värda stora pengar. Ja. Han var ju överlycklig. Ja. Han fick grejer. Ja. Och hon tog ju... Hur många färg tog hon? Ja, det var en hel kassa med färg. Det var 2 kassar fulla med färg. Ja. Så jag både avvecklar och så köper jag in en massa. Ja, men det går inte riktigt ihop. Nej. Men det är många som inte förstår detta. Huvudsaken är att jag förstår det själv. Och det gör jag. Jajamän. Man måste ha grejer i hyllorna, annars kan man inte sälja. Men jag förstår man inte på den här vinkörsbon. Känner du, han heter ju, han var med och spelade britt för många år sedan.
vad heter han? Hans dotter är polis i Lidköping. Han hette ju själv, han sa ju vad han hette. Han hette, jag drar nu så rätt till. Det gör det ibland när det gäller namn. Namn kan vara lite svårt. Men han kommer säkert. Men är det upplåst då? Ja men. Annars kommer han inte in. Nej. Han hade varit här igår och letat till er om. Men jag vet inte vad han letat. För jag var ju uppe då. Så det var ju fel på honom. Det var ju inte mig. Nej. Det var hans fel. Det får ni skylla. Jag hade inte beskyllt att det stod att jag var uppe. Mm. Servicebutik det här. Mm. Kunden måste få det han begär. Han vill ha 2 liter. Och då ska han få det, vet du. Då får jag hälla den 2 liter här bara. Men det är inga problem. Vad ska jag säga? Ska du ha och blanda i färg eller? Ja, så ja. Ja, just det. Och så måla på dagar innan målar. Ja, men. Mycket förståndigt. Mycket förståndigt. Så det blir lite imprimering. Nu vet bara samtalet in. Det är något fruktansvärt bra grejer. Inga dåliga grejer här, Peter. Det är bara bra grejer. Ja, jag har dåliga grejer också, men det talar vi inte om. Nej. Men det här är grejer, så du. Mm. Bra. Det är grejer det. Så. Ja. Du jobbar Erik väl med det? Nej, jag är på vana. Jaså? Ja, i Trova, du vet. Men du känner Åke Dalmo? Jo då. Jag spelar kort i 50 år han och jag. Mm, jag vet det. Ja. Ja. Och det gör vi än. Ja, och jag har sett dig i tidningar ibland. Jaså, du läser lite? Ja, jag kollar lite. Var men bodde du i Larm eller? Ja, Längum. Ja, du har varit här och handlat. Ja. Utom mig förut, ja. Jag tyckte jag kände igen dig. Mm. Så vi ser, du har stora pengar. Du har stora pengar, vet du, men det har jag med, men jag har ju små pengar också. Har du det? Vi börjar med en sån. Ja, bäst. Ja, du var i Frölunda, du var och... jag tror du... Jag hälsade och... Nu ska vi tänka... 360, då tar vi... Då får vi ta den här lådan här, vet du. Vi tar här. Har du denna låda du menar? Ja. Va? Ja. Det var jag jädra... Pass. Det var en jädra massa sugor i den. Det går inte av som är sugor. Det blir ju pengar till det med. Ja, var det inte en svarta? Det har vi aldrig sysslat med. Du, om jag skriver på dubbel summa. Då blir du glad eller ledsen. Ja, bara släpper du betala för dubbel så går det bra. Då går det bra, ja. Då gör vi det, vet du. Längum tar vi. Ja. L-E-N. Är det L-E-N-J eller? Ja, Längum. Längum, ja. Längum så där. Och så där. Du vet att då... Då går affären bra för oss båda. Ja, det gjorde det då. Ja, det måste jag göra, va? Ja. Jobbar du här när du gick väl med dig? Nej, jag är i Trova. Ja. Du sa ju det. Mm. När börjar ni semestern? Ja, till måndag. Är så? Ja. Har ni mycket just nu att göra, eller? Ja, det är rätt som jag gör. Det räcker till? Ja. Det går bra då. Ja, det går rätt. Det har inte varit några sugar i spacken, va? Nej, det har gått rätt bra. Så. Ja. Mm. Ja, det är värt mycket. Ja, det är värt mycket. Ja. Ja, det är det. Tack så bra. Hej då. Hej. Ja. Ja, där ser vi. Dagen är räddad både för han och mig. Ja, så enkelt är det.